Hej och varmt välkomna ska ni vara till det tredje avsnittet av Pantamera med e-sporten Talkshow. Idag ska vi få träffa den fantastiska artisten och FIFA-spelaren Khalifa. Jag kommer få möta honom i en one-on-one. Vi ska prata om hans låt Färger och hans egna samarbete med Pantamera. Bakom mig har ni Sampe V2, min co-host. Mitt namn är Yasin Lagmari och nu kör vi! Och nu kommer äntligen vår efterlängtade gäst, Khalifa! Välkommen. Tack så mycket, tackar. Coronahälsning. Tjena. Nu är vi här! Yes. Hur står det till? Det är bara bra. Jag har varit riktigt taggad på det här. Ja, vad roligt. Faktiskt. Lite nervös. Speciellt när du är två meter lång. Det blir, Det är inte hela världen. Ja, men Och då är det en outfit för det här och grejer. Ja, jag hade outfit för det här. Ja. Jag tänkte Wow. att jag ska vara lite mer relaxed. Respekt. För du har en jävligt mysig vibe, aura. Tack ska du ha. Och Alltså. jag kan bekräfta den. Jag hade bara hört om den innan. Men den är på riktigt. Oh, thank you. Men vi ska börja med resultatet här. Och i vanliga fall så får man ju presentera sig själv. Men återigen, Sampe har träffat Penny och hennes vänner. Just det. Som ska förklara vem Khalifa egentligen är. Så du kanske lär dig någonting mer. All right. Vi kollar. Vet du vem den här personen är? Hur gammal tror du han är då? Jättegammal. Jag var äldre än min pappa. Nu är jag bara 16. Har han varit 16? Hur vet du det? Jag vet det. Vad är det han gör på fritiden? Jobbar Jobbar? Vad jobbar han med tror du? på jobbet. Busschaufför. Busschaufför? Ja, jo. Han är artist. Vill du lyssna på en låt? Jo, jag har den här. Ja. Han äter den och han kokar den. Men kan man verkligen tjäna pengar på att sjunga? Ja, 15 15? kronor. Ja. Om han gör en till låt. Vad skulle du vilja att låten skulle handla om du fick bestämma? Jag hoppas studsmatta. Studsmatta? Det låter bra. Du köper det? Ja. Det var en väldigt mysig video, det måste jag ändå säga. det var Bra det. jobbat Penny och company. Ja. Right? Nej, men de skötte det snyggt tyckte jag. Men busschaufför? Ja, busschaufför det är inte, men min farsa var busschaufför Nej. back in the days. Ja, riktigt? en gång i tiden när jag var liten grabb så var han busschaufför. Jag satt faktiskt och tänkte på det var en väldigt snygg bild. Ja, det tycker jag också. Ja, alltså rött klär dig. Ja, rätt. Tack så mycket. Faktiskt. Det ser man ju idag liksom. Jag brukar sy upp de där kläderna, den som jag hade på den här bilden. Ja. Jag har sytt upp, eller typ, jag hittade tyget själv. Och sen styr du dig själv. Ja, jag brukar sy upp dem i Gambia. Nej, Yes. cool. Ja, men det är exakt samma typ av liksom. Ja, lite sån där varm Ja, känsla men precis. liksom. Ja. Ja. Det blir väldigt unikt då. Ja, verkligen. Exakt. För jag tycker om att ha lite unika grejer, speciellt när jag spelar och sådär. Då brukar jag sy upp mina egna kläder. Ja, för gällande gaming då, som vi kallar det här. Ja. Du säger spela. Eller nej, du menade När spela. jag giggar, när jag kör, när jag har mina... Jag är datanörd. När jag kliver ut på jobbet. Exakt. Jag trodde du menade gaming. Jag bara shit, Ja, okej, nej. När jag ska lira på showen, du vet. När jag gör mitt jobb. Ja, liksom. exakt. Nej, men det är det jag menar. För då blir det unika. Alltså, det är bara din outfit. Exakt. Det är Precis. skitball. Det är ingen annan som har det. Så att Nej, då, alltså det, då har jag lite hörde unik på grej det. Jag har där. aldrig hört Exakt. någon sy upp sina egna kläder för att sitta och gamea liksom. Nej, det var ju därför... Du är taggad. Det är taggade grejer. Alltså. Ja. Jag tänkte att du skulle gå in i Man någon klär upp sig bara, okej, let's do this. Förstår du? Nej, jag var en annan planet där. Men gällande gaming. Vi lirade ju FIFA innan. Ja. Och det var ju kul. Jag tänker att vi kollar lite snabbt på hur det gick. Det vill jag Så se. kan vi diskutera. Okej, må bäste vara vinnare då. Ja, lycka till. ja, Men okej, jag är rädd. Ja. Jag är mer en datanörd. Okej. Inte, men du är konsol. Jag är konsolfreak alltså. Ja. Men det är Playstation. Vänta, nu ska vi... Okej. Oh, Så nu snart kommer jag börja bli lite tyst. Ja, exakt. Vi måste komma in i grejen. Vi måste gå in i halvtidsvila för jag känner att du har momentum här. Så vi måste bara upp med bollen. Här då. Airtime! Nej. Bang! Wow! Nej, men hur kan han rädda de två innan? Inte... Han fick feeling! Oh. Men du spelar UFC. Ifrån inte honom. göra mål. Han springer ifrån honom. Jag kan inte göra mål! Jag kan inte göra mål! Värsta chansen! Helt frimässig! Nej, Det är kommer- min tur! Det tar stopp. Det tar stopp. Men vad händer? Ja, nej, men du ska göra mål där. Det ska vara ärligt att säga. Jag var inte med.
Så jag måste ju försöka någonting. Alltså, Såklart. Nej, men det hade lika gärna kunnat bli 3-2 till mig. Oj. Det är bra krigat ändå. Det hade kunnat bli 3-2. Jag hade kunnat... Nej, men det vill bara höra om du dig bara säga. kunde den där grejen skulle det vara klart. Det är det. Ja, herregud. 2-0. Yeah. Det är ändå helt okej. Ja, det är inte hela världen. Du känns ju ändå som en riktig konsolspelare. Alltså, ja, det har ju hänt. Jag har ju lirat faktiskt när jag var liten grabb. Ända som en liten grabb. Ja. Men har det alltid varit konsol då? Det har alltid varit konsol. Men brukade du gå på någon internet? Nej, faktiskt inte. Jag kommer ihåg min brorsa. Han kom hem med ett Commodore 64. Ja. Och det är ju inte konsol, eller Vad sa du, hur? vad var Nej, men det? det är det väl? Commodore 64. Aldrig... Du har aldrig hört talas om det? men jag vet. You better look it up. Jo, alltså. men Ni det är är en äldre än vad jag konsol. är. Den här lilla vita. Jo, man kan ju få en kontroll till också, men det var ändå data. Man stoppade, det var som en kassettband man stoppade på. Klack. Så var det ett tangentbord. Okej. Vilket år snackar vi om nu? När Uff, fanns det här är 80-talet alltså. Det det är är det alltså. det är Alltså, det är vintage typ nu. såhär, herregud alltså. Ja, exakt. Men då har du ju gameat hela ditt liv. Ja, jag har alltid gillat gaming alltså. Men vad var det som gjorde att du inte gick till dataspel? Det blev för invecklat för kalibreraren. Det blev blev- för mycket. det blev för Det blev för mycket. Det blev för mycket. För många knappar, vet du. Det var för mycket grejer att hålla reda på. Liksom. Det var värsta grejen. Det var joystick och det var ditten och datten. Och sen bara, tangentbord, det är för mycket. Ja, det. Men vad är kalibreraren? Kalibraren, det heter ju mitt album. Okej. Mitt första album som jag släppte. Yes. Jag har bara släppt ett album. Ett album. Jag valde det för att jag har alltid varit en sån person som anpassar mig till saker och ting. Så tänkte jag bara, kameleonten, när kalibreraren låter bättre. Det gör det Så faktiskt. jag tyckte att kalibreraren blir bra. Kalibreraren, det får en att tänka till. Exakt. Jag hör det. Men jag tänker gå tillbaka lite till gamingen här. Är du tävlingsinriktad som människa? Ja, det är Du är det. Jag är en dålig förlorare också Du är det. faktiskt. Ja. Men om vi säger så här, du har ju barn, Japp. 2 stycken. Japp. Om du möter dem i FIFA, är du den som låter dem vinna eller? Jag låter dem vinna faktiskt lite Du grann. tänkte Ja. igenom det där. Jag kan i alla fall låta dem få göra något mål eller 2 och så kommer jag tillbaks. Liksom. Okej, Förstår man? Så att det blir okej. lite De har match. i alla offret fall. uppe liksom. Exakt, jag ger dem lite confidence. De lite, kan jag ger dem lite kanske. hybris först. Förstår du? Och sen tar jag ner dem. Förstår du? Så det blir lite, Jag hade behövt så de det, får jag lära med. sig något. Liksom. Ja, 100%. Men du gav inte med några gratis mål. Jag gav dig lite chansen då. Ja, jag alltså. vet, men jag kan ju inte göra mål. Ja. Så då är det din uppgift att flytta på målvakten, tänker jag. Sant. Men spelar du FIFA mycket nu? Alltså, så här? Den senaste tiden har det blivit det. För att alla mina vänner som jag lirade PES med back in the days, de gick över till FIFA. Så att då blev jag ensam kvar i PES-världen. Så att då gick jag över till FIFA. Men det är ju så. Man måste ju ha några att spela med också. Ja, självklart. Man kan ju inte bara sitta för sig själv. Men grejen är att jag har ju slutat lira FIFA så. Vi kör den här Pro Leagues. Då kör man individuell spelare i laget. Okej, det är som att man campaign typ, att man får... Ja, vi är en grupp som spelar i ett lag. Exakt. Och jag har min position. Nej! Jo. Nej, alltså så ni är 11 kompisar? Ja. Ibland är vi 10, ibland är vi 9. Exakt, och ibland är det en dator som Ja, kör. exakt. Men du har liksom, du är vänsterback. Ja, jag är center mittback kan man säga. Och då är du där och Ja. ser till att du håller din ground. Ja. Ja, det låter kul. Men det du låter är ju också... som Det är på väldigt riktigt. Det är som på beroendeframkallande. riktigt, Alltså. Det är fett kul alltså. Ja. Vi har ändå tagit så upp. Man börjar på division 6 tror jag. Och sen har vi jobbat upp oss till division 2. Men när man kommer upp i den där ligan, när det blir på då är det riktigt. big problem. Folk gör inga fel. Nej. De står perfekt. Och man bara, ibland så åker man på storstryk. Och det är tufft. Det är tufft. Men det är väldigt kul. Men jag såg faktiskt att du själv, förutom Pantamera nu, har gjort en musikvideo med dem. Exakt. Ja, precis. Och jag såg den faktiskt första gången idag, men jag tänker att vi tar en titt på den gemensamt. För Ja, den varför var inte? otroligt snygg. Bring Vi it. kollar på det. Jag säger det direkt. Jag älskar den. Du borde ju bli official music ambassador. Alltså. Nej, men den viben. Men hur kommer det sig att du väljer att arbeta med Pantamera? Nej, jag tycker att jag har alltid tyckt, jag gillar miljö och sådär. Och att man är bra för miljön. Och nu fick jag ett bra läge att få samarbeta med dem. göra någonting. Exakt, och göra något gott. Fantar du? Ja, självklart. Självklart. Och jag köper inga plastpåsar heller. Nej. Ja, precis. Nu kör vi tyg eller Exakt, vi kör tyg, papper. vi kör tyg. Yes. Nice. Och självklart så vill jag ändå vara med och alltså, trycka lite på den knappen. För det är väldigt viktigt alltså. Ja, nej, men det håller jag helt med om. Verkligen. Ja, herregud. Men nu till någonting helt annat. Vi har frågat tittarna
om eventuella fördomar de kanske har gentemot dig. Och då vill jag att du ska bekräfta eller dementera. Så jag tänker att vi kollar in här nu. Så den första fördomen vi har är människor i din närhet kallar dig för nallebjörn. Om det är synonym så ingår det faller ju under samma. Alltså nallebjörn, jo ibland, alltså, de kallar mig för en nallebjörn, men ibland kan de säga att jag är som en stor snäll björn. Exakt. Ja. Ja, men det är det. Men då stämmer ju det. Ja. Fördom nummer 2. Varje gång du ätit klart så ställer du dig upp och klappar dig på magen. Jag kanske lägger en rap först, sen klappar jag mig på magen. Efteråt. Jag vet inte alltså. Jo, Ibland. ibland. Ja, Jo. 50-50. Exakt. Det är ingen rutin liksom. Nej, det är ingen ritual jag har. Det är ingen liksom. ritual. Det har hänt. Ja, det har hänt. Nummer 3. Du sover med solglasögon på. Nej. Jag har dem mest när det är soligt alltså. Annars om man ska slagga, då lägger jag undan grejerna. För du har ju en semestervibe. Alltså det känns som att du lever, hela ditt liv är en semester. Ja, det måste jag hålla med På ett bra sätt. Ja. Du är lika ambitiös som det Ja, känns jag som att du är har lite den här. halvexotiskt ändå i Det är grund det och jag botten. menar. Så att, alltså, nej. Jag lägger ifrån mig glajjorna. Jag sover inte med glasögon. Nej. Men hur känns det nu? För jag tänker på coronapandemin och hela den här grejen. Du är inte ute och giggar, turnerar. Nej. Hur känns det? Det är jättetråkigt. Jag såg fram emot att få spela jättemycket. Jag skulle spela på Gröna Lund nu i sommar. Ja. Men allt det här blev inställt. Men man får se det fina i det också. Att jag har fått mer tid i studion. Ja, men så är det. Jag har gjort mer nya låtar. Och så har jag fått mer tid med familjen också. Ja, och det är väldigt, väldigt viktigt. Ja, för annars de senaste 15 åren har jag varit och lirat. Men hur ser framtiden ut? Kommer det komma någon mer låtsläpp? Självfallet. Jag håller på att göra ett nytt album. Ett nytt album Yeah. alltså? Men när vi snackar album så, är det någonting i år eller? Ja, det blir nog slutet mot året tror jag. Jag tänker, när var ditt senaste album du släppte? Det är 2016. Ja, det är det jag fyra menar. år sedan. Det är länge sedan. Det är 4 år sedan, länge precis. Så Ja, det är ändå en hype nu liksom. Ja, det är Men närmast 365 gånger 4 liksom. Det är ett par dagar sedan alltså. Ja. Har du några planer på att kanske gå internationellt med musiken? Jag har börjat göra samarbeten med afrobeat-producenter. Ja. Som är mycket afrobeat. Liksom, Exakt. såhär. Och det har faktiskt gått jättebra. Jag har gjort lite andra projekt på engelska. Yes. Och det har faktiskt varit jättebra. För jag kan verkligen se dig slå internationellt också. Ja, Det är tackar. därför jag drog upp frågan lite. Nej, så att jag har gjort några grejer med så afrobeat-producenter från Nigeria. Och det har faktiskt gjort det på svenska. Och sen har jag gjort det på engelska också. Nice. Du är aktuell nu med singeln Färger. Ja, Fantastisk låt. tack så mycket. Verkligen. Tack ska du ha. Och den känns väldigt rätt i tiden. Ja, det tycker jag också. Var det planerat eller? Grejen är att jag gjorde den här låten för att jag brukade spela på Thomas Gyllings fester Mosquito genom åren, sen typ så här 2014 tror jag. Ja, exakt. Och då oftast så brukar jag komma dit och gästa och köra mina låtar genom åren. Ja. Och så alltid när jag var där så tänkte jag att det är så mycket folk från olika kulturer där och det är så fint. Jag måste göra en låt som drar ihop säcken på det här. Men liksom. exakt. Så att då spelade jag in den här låten för kanske 6, 7, 8 månader sedan. Och sen så hände det en massa grejer, du vet, nu. Och runt världen, du vet. Ja. Så då tänkte jag bara, fan, nu måste jag släppa den här låten. Det här blir det senaste släppet jag gör. Men nu ska vi faktiskt få höra din låt Färger. Härligt! Eller hur? Jag känner mig ärad. Ja, men verkligen. Eller hur? Det är lyx ju. Ja, det är väldigt lyxigt. nice Så att, varsågod och gör det i ordning. Tack ska du ha, man. Så ses vi alldeles strax. Nice. Nu får vi höra vår alldeles egna Khalifa med sin låt Färger. Du har som flavor, visa dina färger. Sök en nos. Du har som flavor. Så good, yeah. Big up the big brainer. Ja. Så många människor samlas som världens kontinenter. Multikulturell, alla länder representerar. Din morsa kom tjocklåt ifrån. Farsan kom från Colombo. Uppväxt i Stockholm. Och vilken kombination. Vi snackar samma lingo. Shureke passa primo. Hammarna respekterar varandra. Så var stolt och veva din flagga högt. Högt, högt. Veva din flagga högt. Högt, högt. Ja. Du har som flavor. Så good, yeah. Visa dina färger. Wave your flag. Du har som flavor.
dina färger. Wave your flag. Bombe de kula. Thank you. Denna går ut till alla gamla vänner som jag känner. Tiden går och går, det var länge sedan vi hängde. Familjer från olika håll. Brorsan vi tuggar på samma gård. Min monkey Fratello mio. Rest in peace Alex och Giorgio. Vi snackar samma lingo. Shure que passa primo. Hammarna respekterar varandra. Så var stolt och veva din flagga högt. Högt, högt. Veva din flagga högt. Högt, högt. Ja, du har som flavor. Visa dina färger. Wave your flag. Du har som flavor. Visa dina färger. Wave your flag. This one a good, this one good. Oh, this one a nice, this one good. This one a good, this one nice. Eh, this one a good, this one nice. Scandinav, African, aha, Latino, American, Oriental, Asiat. Kom igen, har du smakat deras mat? Ha lite sött, ha lite surt, ha lite bitter, ha lite djup. Och lite salt och lite stark. Och mami, du är allt. Du har som flavor. Så good, ja. Visa dina färger. Wave your flag. Du har som flavor. Så good, ja. Visa dina färger. Wave your flag. Yeah, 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 yeah. Hey, yo. Thank you. Där är vi! Ja, fantastiskt framträdande. Ja, varsågod. Helt special. Ja, helt En ära egen. att få Ja, se ja. dig i person. Du är en grym artist. Jag önskar dig all lycka. Tack så mycket. Jag med. Detsamma Och till till er som kollade, tack så jättemycket för att ni kollade på det här avsnittet. I nästa avsnitt får vi träffa legenden himself, Get Right. Och det är faktiskt en väldigt nära vän till mig, så vi kommer troligtvis att prata om allting mellan himmel och jord. Och jag vet att ni inte vill missa det här avsnittet. Så vi ses nästa gång.